God morgon, god morgon, god morgon, god morgon! Nu är det, vi gjorde det fredag den 20 juli. Och det har varit fett länge sedan jag vloggat, inte vloggat sedan jag tog studenten. Men jag har bara jobbat. Det enda jag gjort så att jag inte hunnit riktigt göra någonting annat. Så att jag tänker att det inte är så jättekul att hänga med där. Men nu ska ni få hänga med på en liten dag. Alltså det är så, som ni alla vet, alltså nu i juli har det varit så varmt. Alltså jag sitter här med fläkten på, jag kommer här bara... För jag är den här personen som brukar sova med fönstret öppet. Nej, det är... typ vinter så kommer nu och bara, jag överlever inte. Jag tänkte börja dagen med i alla fall, och vi ska ladda upp en ny YouTube-video som ska komma upp här. Så vi måste ju bara kolla här. Vi ska trycka på ladda upp alldeles strax. Och sen så måste jag ringa Hanna, för hon skrev, jag vaknade och så hade jag fått ett sms vad Hanna, det stod: hej Fredrik, vi behöver prata. Man bara, behöver vi verkligen det? Uppdatering, jag har nu pratat med Hanna och det var verkligen så skönt. Det var så skönt. Jag fick ingen skit. Jag trodde verkligen jag skulle få någon skit, men det var verkligen ingen skit. Det var bara hon som undrar om jag kunde börja istället för 7:15, om jag kunde börja 6:30 istället. Man bara, det finns ingen buss då, men jag kan väl se till att lösa det då, eventuellt förhoppningsvis. Men som sagt, jag trodde det skulle vara någonting vi skulle snacka om någon person, eller om vi skulle snacka om någonting om mig. Jag bara kommer där bara, ja. Men det var fan ingenting dåligt, så att... Så då har jag både fixat ansiktet, smört in, och man bara känner det här bara, smoothness, freshness, återfuktning. Jag har lite saltvatten spray i håret, för att jag vill ju få det lite sådär. Och det är så skönt nu, alltså när man väl har en dag ledigt. Alltså eller ledigt, jag ska börja 5:30 imorgon, men jag kan ju vara ledigt lite idag i alla fall. Men att bara sitta ner, ta det lugnt och chilla. Alltså klockan är 12:30 och jag behöver inte vara klar än. Alltså så länge jag bara är klar att vara Sabrina som bor 20 minuter bort klockan 3, så är allting lönsnyggt. Så att... Kul, jag ska gå hemifrån cirka 15-20 minuter. Och jag vet inte om ni ser det, men jag hoppas att ni hör det. Men alltså, det regnar verkligen bara som den. Och att det luktar verkligen som att vi ska börja åska. Men förhoppningsvis kommer det inte göra det. Men som ni hör och ser, det regnar som bara den. Man bara, inte kul. Jag känner så här, alltså lite regn ska inte få stoppa mig som mina ämnet. Även fast det regnar och så är det cirka 30 grader varmt. Det håller på åska, eller inte en åska just nu. Men det har varit lite på åska sedan jag filmade. Och jag kommer det här, bara don't die Fredrik. Men jag känner ändå så här, vem tror att lite åska och lite regn ska störa mig? Jag är ledig för första gången typ i hela juli. Jag förtjänar och göra någonting kul. Så där, så att det har slutat regna, men det blir ändå lite så här äckligt kvavt ut. Man kommer här och bara, det är så kvavt och det är så jobbigt att andas och det är så varmt. Men jag överlever i alla fall. Det har slutat regna i alla fall och det är så nice. Då är det bara att åka upp till fjärde våningen, sen är vi hemma hos Pantetante. Och det är så varmt, det är så kvavt, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med mitt liv. Man kommer här bara... Men man ska inte klaga, det kunde ha varit värre. Och jag var ledig, så att nu ni jävlar ska vi njuta. Men den här riksdagen är så lite, vad som ser ni? Jag sätter fan att du får inte plats med någonting i denna hes. Men vad gör alla de undrar, och vi är alldeles strax framme. Jag som skulle skrämma dig. Grejen är så att jag kom hit för en timme sen. Vem är inte klar? Vi ska snart på till förhoppningsvis. Vi vet inte riktigt vad som händer och sker. Dock så slutar ju Nelly om en timme. Vi kanske kan äventyra med henne, för hon har eventuellt bil. Och vem kan klaga på det? Men nu börjar vår upptäcktsfärd i alla fall. Vi ska dock vara till Orleans först. Men upptäcktsfärd! Äventyr! Sen så märker vi om Nelly vill vara med oss eller inte. Hon kommer säkert, men... Ja, vem vill inte vara med oss? Exakt, vem vill inte vara med oss? Ja, som ni även kan höra så har det blivit värsta av regnvädret. Det står också att det ska åska. Det har vi inte hört någon åska. Men det kommer säkert komma någon åska. Så har vi... Så har vi satt henne bakom lite grann. Men alltså, gud vad det regnar. Det här var inte nice. Vi har ju paraply i alla fall, så det är nice. Alltså, vad gör du? Så det kunde ha varit värre. You got a super bass, baby. Nej, men precis ätit
Och jag är så märkt för den här saken. Jag hinner bara hittat upp sin mat. Och så kommer jag så här uppvuxen med att man inte kan kasta mat. Så jag har ätit mat. Och sen kan jag kolla, ser ni? Det ser ut som en mumindildo. Det är mumindildo. Men det är bra att Max ger sånt till sina barn. Gå till McDonald's istället, mycket bättre, mycket bättre. No spons, no spons. Eftersom att vi spårar så får vi inte plats in vanligt. Så jag får hämta en stor korg. Jävlar. Vi måste få plats med allting. Men det blir nog bra. För som de säger, hoppar man så ska man hoppa rejält. Jag känner mig så vuxen just nu. Just nu går jag runt när du kollar på tvättmedel. Man bara, vad händer med lilla Fredrik som bara vill ha sommarlov? Och så har vi Sabis lilla gulliga katt. Alltså sin gullig pluttan. Alltså det är alltid så här. Den här var jättereksam och kulig. Och sen så fort man tar fram kameran eller någonting så slutar den. Jag blir så arg. Nej, det ska roligt. Kolla. Åh, nej. Nej, ingenting. Nej, okej, bye. Man bara, satan, vad gör du? Kom igen, satan. Plats till satan. Satan ser kameran. Satan vill inte leka med plast. Nu tog jag bort kameran. Satan vill leka med plast. Kolla. Nu slutar den. Det är alltid sådär. Den vill aldrig göra någonting kul på video. Ah, vi faller hem hos Kaffetäte. Där Oliver ska förfesta lite. Sen så ska vi... Ja, ah, vad fan ska vi göra? Du får bajsa på mattan. Men fräscht. Det här är varför man inte har husdjur. Det räcker med att ha en storbror. De har en toa här. Filma den nu. Ja. Fan. Där har de en toa. Då gör vi det här. Men som sagt, han ska parta loss. Och vi andra jävlar ska jobba. Jag ska ta upp fast. Kolla om hon har pant också. Då drar vi oss på från kaffetante. Jag har fått ett paraply. För Sabbe snodde mitt paraply. Så det är mitt paraply nu. Men han sa jag kommer snart. Jag kommer i fattig för jag går så fort. Oj, jag vill komma. Nej, jag fick inte vara med på bilden. Så då är vi på väg hem och det är så svalt. Eller så svalt alltså. Det är relativt jätteskönt utifrån. Så det är fett nice. Jag var på väg. Och Sabbe försökte snå tillbaka sitt paraply. Man bara, du har snått där från början från mig. Då kan du inte snå tillbaka. Men i alla fall hon försökte. Men det kunde hon inte. Så vi är på väg hem. Men efter imorgon så ska vi börja måste vi börja packa. Likadant på söndag. Måste vi börja packa för första augusti flyttar jag. Och då det kommer komma lite så här flyttvloggar. Lite flyttvideos. Så det blir nog fett nice. Men så länge känner jag så här. Det börjar bli sent eller sen, klockan är bara 22, men jag ska upp tidigt imorgon så vi hörs här. Puss och kram.